Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agrian. Eh, jag ska gå igenom yttervinkelsatsen den här gången. Och Det är under matematik 5000, matematik 2B eller matematik 2B vux i kapitel 3 under kapitel geometri och avsnitt vinklar. Eh, yttervinkelsatsen, kanske ni förstår ordet redan. Det handlar om den här utanför triangeln. Eh, summan av två vinklar i en triangel är lika med yttervinkeln vid det tredje hörnet. Hur ska vi göra så? Det här är det. Och vi ska bevisa att den är lika. Och vi ska använda den här då. X adderar med V adderar med y är lika med 180 grader. Varför det? Därför att vinkelsumman av triangel. Triangelns vinkelsumma. Vi har lärt också att x är där med i, är lika med 180 grader. Varför det? De är sidovinklar. Okay. Då betyder att båda detta är 180, så de är lika i 180. Så om jag kan jag kan um, substituera, heter, ersätta 180 med x, eller med y då. Då får jag minus x på bo, båda leden, så har jag y är lika med v plus u eller över plus v. Det här är det bevis att den där i yttervinkeln då, utanför eh, trängen är lika med de, eh, de där eh, motsatta där, de två där. men som inte bryr bredvid, om man säger så. Okej. Okay. Ska vi titta några kanske, exempel. I figuren Lika långa sidor markerade på samma sätt. Hur stora är vinklarna x, y, z och y? De är, den här är lika långa, det betyder är att det är likben. Så om vi, om vi basvinklarna är lika då, så har vi x är lika med 32. Kan ni skriva varför? Skriver ni Bas vinklar av en likbent triangel är lika. Är lika. Så kan ni göra så. Och sen om ni, eh, om ni kan använda i som yttervinkel nu då. Så har vi y är lika med x är där med 32 vinkel i grader. Och varför det? Yttervinkelsatsen. Det där är utanför. satsen. Naturligtvis ni kan göra så att 180 minus x minus 32, det kan ni göra naturligtvis. Men y är lika med x är 32. Är där är 32 grader. Är lika med 64 grader. Varför vill jag använda i eh, är lika med x är därmed 32 grader. Det är på grund av vi vill lära oss vad det innebär att använda vinkel, yttervinkelsatsen. Okej, ska vi titta på några då, jag skulle kunna ändra. Eh, till exempel nu då em, har vi de här är lika, den där och den där är lika. Det betyder att vi har också en liknande det vill säga I är lika med z är lika med 64 grader. Vad heter den då? Basvinklar igen. Klar av en likben. Det är mycket att skriva i geometri. Sen när man är klar med den, vad ska vi göra nu? Då har vi U adderar med I adderar med Z är lika med 180 grader. Då har vi, vad är det för eh, motivering då? Eh, vinkelsumma i... Vinkelsumma i en triangel. U adderar med 64 grader, ja, där är 64. Z också är också 64, det är lika med 180 grader. Subtraherar vi med 128 grader. vi med 128 grader. Så har vi, vi y är lika med. Då det, det 2 och sen 752 52 grader. Och det är bra att samla. Har ni x är lika med. 32 grader. i e, är lika med 64 grader z är lika med 64 grader Och sen y är lika med x, y, z, y är lika med 52 grader. Det är bra att samla RS-svar så att det blir lättare att förstå. Jag inte om det finns till. Nej, det är inget mer. Lycka till då! Hoppas att ni kommer att trivas. Men tips våra, skriv allting vad ni måste motivera. Vad, vil, vilken, vilka påståenden ni använder. Ja, om det in, ytterligare inte vilken satsen, skriv den. Basvinklar, skriv den. Vinkelsumma igen, skriv den. Och sen, det blir bättre. Varför det? Därför att på nationellt prov eller när din lärare kanske rättar dina prov så vi tittar kommunikationen och eh, hur bra är du, du och att kommunicera vad du tänker. Eh, det är förmåga som vi tittar när vi rättar prov eller när vi pratar med er också. Och det är jätteviktigt att man kan göra det även på nationella prov. Lycka till!